Hej och välkomna till en liten video. Jag tänkte prata lite om Overcooked Let's Play. Som du vet säkert så har jag och Jesper en Let's Play, Jesper Emingsen. Och det är på Overcooked då. Och det kommer inte läggas ner, men det är inget sånt. Men vi har inte haft chans att spela in på sistone, så det kommer inte komma någon video imorgon, tyvärr då. Men istället kommer det släppas en Lego Marvel's Avengers, del 14 tror jag. Så tyvärr är det så. Jesper har varit sjuk nämligen. Så lite svårt då faktiskt. Men om det kommer något annat på fredagarna som inte är Overcooked alltså, då är det helt enkelt att vi inte har hittat tid att spela in. Så det kan vara så i framtiden, vi får se. Men vi ska försöka så att vi kan liksom, med att få ut Overcooked-videos. Men ja, bara så ni vet att vi har lite svårt att hitta tid till det. Men ja, det var väl det jag ville säga. Så tack så mycket för att ni kollat på videon och ja, syns i nästa. Så hej då!